försörjningssektorn är en samhällskritisk verksamhet. Då är det viktigt att man har hög säkerhet, men att man även också tänker på miljön. Att man har kontroll på informationen. Det är mycket resor för entreprenörer för att åka och hämta och lämna nycklar. Planerade och oplanerade besök måste man kunna lösa. Och ofta är det utspritt över stora delar av landet.